Nittorp vinner med hela 13-0 idag mot Tidaholm. Och Fredrik Dallas Johansson, till att börja med, det blev match i två byten, sen var det Nittorp för hela slanten, eller vad säger du? Ja, jag tycker vi pressar ner dem i stort sett hela matchen. De har i princip ingenting. Det är lite i andra, vi släpper in dem lite kanske, men annars så stänger vi ner dem helt och hållet, tycker jag. Ja, du har fått lite chansen här, du junior. Idag fick du göra två baljer också. Du gjorde ett mål senast. Du får spela med de här två kanadensarna. Hur känns det? Jo, det känns väldigt bra tycker jag. De hjälper mig väldigt mycket och slår fina passningar, så att vi bara stänker dit och för läget. Ja, det är kul att ni juniorer tar för er och visar att ni ska vara med här. Och nu har det varit två lite lättare matcher på pappret. Serien vänder nu på fredag. Vi har Lidköping hemma då. Det blir väl en tuffare betalj, eller vad säger du? Ja, jo, det tror jag. Det var ju ganska högt tempo uppe senast. Vi är uppe i Lidköping, så... Nej, men jag tror vi har bra chans mot dem. Vi spelar så som vi gjorde idag, så ska vi nog läsa. Ja, och framförallt kan väl poängen vara viktig. Det blir ju typ en 6-poängsmatch. Ni är 4 poäng före dem nu, och skulle vi kunna vinna där, då är det ju ytterligare 3, då är det 7 poäng före. Ja, men. Ja, men vi ser med tillförsikt och lycka till på fredag. Ja, tack mycket. Tack.